Den kärvar ju lite. Viktor, jag tycker inte det här känns riktigt bra. Nu ska vi se hur det var man gjorde. Jag vill nog komma ut nu. Mamma, inte skaka så där. Det blir i alla fall inte bättre av. Vilket är tidernas största svenska idrottsögonblick? Nu har ni chansen att rösta fram de viktigaste. Största eller bästa ögonblicken i svensk idrottshistoria. Rösta genom att gå in på TV-sportens hemsida svt.se. Vinnaren koras den 22 januari i den svenska idrottsgalan i Globen, Stockholm, som direkt sänds i Sveriges Television. Människans ursprung och vår framtid är temat i Jakten på undergångsmyten som vi ser här i tvåan efter de regionala nyheterna.